Jag ska få lite tid. Jag ska se. Här befinner vi oss då nere vid campingområdet här. Jag ska se vid sallen och så. Det ser så kul här, man kollar på gräs där. Det ser ut som det kan vara flygspindlar som är i farten. Jag vet inte om det är så när man tittar på gräs. Det är så spindeltrådar som glimmar där. Jag vet inte om de syns något där, kanske där borta någonstans. Där liksom i, där någonstans där. Så syns så glimmande trådar i gräs där. Och de syns ganska bra där, kolla. Ska vi åka? Det är tunna spindelvävstrådar. Naturen är fantastisk. Man ser lite sådana här lite överallt. Med fin plättar. Det är tennisbanor där och sen där är basketkorgen ner som jag pekar. Som jag varit några gånger där, den är bakom och ser den där. Jag hittade jag pantar nere nu. Till rätt vad så dyker det upp en pantburk och sådär, så att det är ju tacksamt. Så, men att rätt vad det är som har fyllt en stor kasse så att det står inte på. Så att det ser man spegelbilden här. Jag är ute och tar lite extra tur idag då. Passar på nu efter jag har varit vid slagborden där. Vad fint de här lamporna glimmar där i solen där. De fina glaskulorna där. Jag vet inte om det är, jag tror det är plexiglas kanske på dem där, jag vet inte. De är tjusiga. De lyser fint på kvällen där. Sen såg jag tranorna här för några dagar sedan, häromdagen. Då på kvällen och så var det lite tranor där så. Så. Ja, jag ska ta och åka vidare så att ha det bra allihopa och vad är de med, ha det bäst. Hej hej.